Hej hörni, välkommen tillbaka till kanalen. Jag ska börja spela in en... jag var tvungen att aktivera bandstyrningen. Jag ska börja spela in en ny film och jag tänker så här. Jag har fått både på Instagram och här på YouTube. Jag har fått så otroligt mycket frågor om de här. Jättemånga frågor. Och jag tänker att i den här videon ska vi ska gräva såklart. Det är det den här kanalen går ut på. Och så ska vi ha ett jävligt gott surr. Men jag tänker att jag ska gå igenom. Ni ska få se hur kåporna fungerar. Och vad det finns för knappar och hur, varför. Och så ska jag försöka blanda in Emil i det här också. För att han har ju haft såna här. Men har nu med Peltors motsvarighet som heter Hellberg. Så jag kanske lyckas klippa in och så kan vi jämföra kåporna tillsammans. Vi allihopa. Och så tar vi det därifrån. Mer på en stund. Alltså hörni, vi ska ju precis till att... man kan väl säga att jag håller på att försöka ställa i ordning för hur jag ska göra det här. Vi ska ju ta bort lite grann i häcken här som ni ser. Och så har jag lastbilen framför mig i färdriktning. Och så ska jag väl på något sätt försöka rymmas här också. Men det var fast, det var mycket mindre plats än vad jag trodde det skulle vara när jag först kom hit. Nej, vi får se. Jag startar kameran när det börjar vara lite action. Nu är det mest bara etablera och försöka få någon form av struktur i det här som funkar. Hörrni, nu var det lite sent här innan vi kom igång. Jag missade att starta kameran. Jag tog lite jord och la ut här på vägen. Det är så himla halkigt. Så använder jag mig av befintlig jord för att kunna få något grepp, i alla fall om ena larven, så måste jag såklart gräva bort det sen. Men vi tar kväll så att inte någon personbil råkar fara i det här. Vi ska gå ner här på djupet och kika lite grann vad som kan ha hänt. Och planen för idag, den är inte så storslagen utöver att vi ska bara få fram, det går ganska mycket kabel här som vanligt. Alltid vars jag är så är det en tumregel att antingen så går det kabel eller så är det träd. Oftast är det både och. Men jag ska gå ner här. Och nu blir det lite samma princip som för någon film sen. Att jag står tvärs över larver. Så det kommer kanske vara lite gungigt. Men jag svarade ju på den kommentaren med att... varför? Och det finns ju en anledning. Det är för att jag ska få... Så nu när jag sträcker ut så här och sträcker ut på lastbilen vill jag ju vara så stadig som möjligt. Och jag kan ju inte ha schackbladet framåt eller stå som det var som frågan var, för att då ser jag inte och jag tar alldeles för mycket plats. Alltså jag tar ju upp hela vägen som det är nu. Så jag har inte så mycket till val och det här tycker jag för mig är smidigt. Så därför står jag så här, för att när jag kan ju gräva, jag lyfter upp skopan ganska nära mig och då är grävaren stadig. Men det är ju när jag sträcker ut jag vill ha stabiliteten. Och följdfrågan på det, jag kommer inte ihåg vad det hette som ställde den. Och den var ju om jag hade jag fått välja grävare igen. Nu fick jag ju, den här kommer ju med schackblad. Frågan var då om jag hade velat ha ett schackblad igen. Och jag sa ju det i någon tidigare film att jag hade nog faktiskt valt katten 325 som inte har något schackblad. Så jag kanske flikar in en bild på det här. Jag hade nog ändå valt den. Men jag vet inte, det är så jävla svårt. Alltså den är jäkligt fin. Alltså bladet här är ju väldigt bra att ha som motvikt. Alltså för den är ju lite längre ut. Och där gör det ju mest nytta på en sån här kortrumpad. Ja, det är en jävligt svår fråga. Jag har faktiskt inget problem med att det är där.
För den här grävaren jag har ju kört ganska mycket, inte mycket men ändå tillräckligt med 325 för att veta att den inte är i närheten lika stadig som den här. Och det uppskattar jag, stabiliteten. Men nog om det, nu ska jag gräva på lite grann och så ska vi ta och surra lite mer längre fram. Häng med på videon och för all del, gilla den här filmen och prenumerera på kanalen. Do it, så hörs vi sen. Jag vet inte om ni ser det jag ser, men misstänkt är att det läker runt ventilen här och jag har ju inte hunnit gräva djupt och det börjar redan vara blött i gropen i januari. Så det är ju ett tecken på att vi är på rätt plats och att vi inte jobbar i onödan, höll jag på att säga. Och tankegången för min del just här nu, det är ju att på andra sidan bredvid, om man tänker en skoträdd åt höger, där ska ju tydligen ha ett avlopp. Och då är min tanke att kunna gå ner på den här sidan på lite djup. Framförallt i första hand för att få fram kablar. Och sen får man ju ta upp hela gropen såklart. Det kommer kanske komma en film på det. Eller såklart det kommer, jag håller på att spela in det här nu. Och så får man ta upp hela gropen lite eftersom. Men att man börjar i någon ände, så och här vet jag ju att det är safe att gräva. Mest troligt. Nu när hon är iväg och tippar så här så... Jag hade ju kunnat stå still och vänta, det här kanske är lite över kurs. Men jag är ivrig och vill få fram de här sladdarna och vi ska snart ta och sluta för dagen. Men då kan jag ju gräva. Jag vet ju... Nu hittar jag någonting i med det här. Jag ska ta och parkera för idag, men jag tänkte jag ska berätta för er. Jag pratade med en kille på Nordic Lights som tog emot beställningen på alla de här lamporna som jag har. Och då sa han, kan inte du bara säga vad du tycker och tänker? Och jag vill att ni ska verkligen veta och förstå att det här är inte ett betalt samarbete. Det här är bara mina egna tankar och reflektioner. Men jag vill egentligen inte jag har ju som sagt jag vet ju att de här är bra. Men det jag vill visa er, det som är så jäkla fränt med de här, det är ju att jag har ju en bländfri uppsättning bakåt. Och så har jag ju bara herrejösses med lyse framåt. Så jag tänkte jag ska visa er skillnaden så får ni se. Och som sagt, det här är ju inget betalt, det här är ju bara mina egna tankar. Nu ska ni få se. Framåt är det som vilken lampa som helst, det är bara rejält med kräm. Och som jag sagt tidigare, behöver man ha så här många? Nej, det behöver man inte. Men det här blir man ju ganska bländad av, det är ju som att stå i en solförmörkelse. Men går man hit bak, ska ni få se. Vi bara vinka hej då till Emil. Syns imorgon. Kolla bakifrån. De här 4 stycken, de heter Scorpius Pro 415. Om nu någon är intresserad. De är då helt bländfria. Och så när man står och gräver typ på vägar och sånt där, när man kan ha trafik kommandes bakifrån. Då är det här, jag fick ju prova det här den här helvetes första dagen tillbaka på jobbet-läckan. Då var ju de här guld värd, för att trafikanterna kom i trafik i sinne. De var ju inte bländad. Och vi hade ändå bra med lyse bakåt. Det är inte lika mycket kräm i dem, men de gör ju ett fullgott jobb. Och som sagt, som ni ser, en jäkla skillnad. Här på hyttkanten har ju de här herrejösses. De heter ju Scorpius Pro 445. Och så är ju en bred ljusbild. Man ser ju så tydlig skillnad som jag kan peka. Där bländar du inte, där bländar du direkt. Det är ju mer kräm i de där såklart. Men, och de där är ju mindre kräm i. De där skulle man kanske inte riktigt säga ska vara huvudarbetsbelysningen som det jag är framme.
God morgon hörni, nu är det ny dag, nya möjligheter. Nej, vi ska börja gräva, nu ska vi laga den här, det är målet idag, att laga den här läckan. Så jag börjar gräva lite grann här på andra sidan i väntan på spolbil. Jag tänkte även nämna det. För någon anledning så tappade jag rösten från igår till idag. Jag har varit lite risig och krasslig och sådär. Men jag måste ändå ge en stor eloge här till, alltså det, som jag sagt, det här är ju inget betalt samarbete eller någonting. Men jag tycker det känns jävligt seriöst som i det här fallet. Och så Nordic Light här, när han skrev till mig den här killen och så frågade om man kunde ringa och ville ha en utvärdering, feedback på deras produkter. Och i min bok så väger det väldigt tungt, för de är ju inte bara brydda att få sålt en lampa. Utan de är ju mer brydda i att kunden ska vara nöjd och känna att det de levererar är genuint bra produkter. Och det känns jävligt seriöst för mig, tycker jag. Och det väger ju upp. Ja, nu har inte jag något jättedåligt att säga alltså, om lampan i sig. Men jag tycker att det är jävligt bra gjort av dem. Alltså, det visar ju att de bryr sig verkligen om. De bryr sig om sina kunder helt enkelt. Och det är mycket värt i min bok. Jag skulle bara flika in och säga det. Jag ska fortsätta lasta här. Och så ska vi se om vi får fram den här läckan. Och så har jag även, det är så jäkla länge sedan jag skickade upp drönaren. Jag har med den idag och jag tänkte bara det ljusnar lite grann så ska jag skicka upp den. Och så ska jag se om jag kan försöka få Emil kanske till att köra den. Jag hade jättegärna filmat betydligt mer med den. Men det är jäkligt svårt när jag har ju mina händer upptagna. Så jag kan ju inte köra den samtidigt. Men vi kör på. Jag ska spara lite grann på min röst. Jag känner att den är jävligt risig. Och ni ser ju hur mycket det gungar här i backen. Det är väldigt blött. Ja, och sen inser jag att jag kommer ju inte kunna hålla käft. Men jag fick ju en fråga här om varför jag står och gräver som jag gör. Det finns ju ett annat alternativ också. Det hade jag kunnat göra egentligen. Det är att jag kryssställer alltså under vagnen mot överkroppen på grävaren. Att jag kanske skickar larven 45 grader ut mot gropen nu. Och då blir jag ju lite stadigare i den här riktningen. Så jag slipper lätta i arslet så här. Men nackdelen med att göra så, det är att då försvinner ju, jag ska visa er varför jag är så mån om att ha sikt ner i gropen. Men då försvinner ju lite sikt under larvplatta eller larven. Och det vill jag ju som egentligen inte. Jag vill ju se där. Så Angelica, det här är ju något torrare slag. Hade du kåporna på, Angelica? Jajamän. Jag kan flytta över den. För den blir ju inlåst. Om ni undrar nu varför det varit så jävla rörigt. Nu har vi har ju en spolbil. Och jag fick ju någon kommentar om varför vi har spolbil. Men det är ju en upphandling och ett hjälpmedel som vi har möjlighet att nyttja när vi behöver. Och tanken är ju att han ska stå nu där vars jag hade den här skopan. Så då måste vi strukturera om lite grann här. Och flytta den så jag kommer åt den i just in case. Nu ska ju då spolbilen köra in och så snedda in här och så ska jag runda han och stå vart jag har stått och så ska jag ha Angelica från andra hållet. Det är lite trångt men så är det. Så förbereder vi nu i och med att det kommer bli så trångt, flytta ut och skopen så jag vet att jag kommer åt dem
ifall jag skulle behöva ha gruset här. Som vi brukar använda när det då är blött. Då vet ni. Du får inte lera på dig. Det är ju oschysst. Jag har ju fått lera på min ruta däremot. Hörrni, på de 5 minuter som jag hade av kameran, vi hade förväntat oss en betydligt djupare grop. Det här är ju, ja, 1,80 ner, kanske inte riktigt rätt. Och så skulle jag bara, vi fick ju fram en sugbil, den kom ju här och har ställt och börjat suga. Så jag ville ju egentligen bara göra ett spår, för jag fick in lite vatten på den här sidan som inte var tänkt. Vars Emil står och skottar. Så skulle jag bara göra ett spår så att vatten skulle rinna till, alltså pumpgropen då, eller vad vi ska kalla det. Och då när jag gör det där spåret så drar jag precis på gässan på avloppet. Så det gör ingenting, nu vart det ett spår i det här och ja, återigen en film där jag gräver sönder någonting. Men vi ska fälla in en spolbrunn där, så att det gör egentligen ingen fara. Det var bara bra att vi hittade det. Sen ska jag hoppa ut här när jag får ett läge och så ska jag visa hur det ser ut på min sida av schaktet. Där har vi ett helt ormbo med grejer. Men det är ju som vanligt där, det börjar vara en följetong. Är det inte träd så är det sladdar, och är det inte det så, ja, då är vi ju inte där och gräver för att det är för bra för oss. Ja, men då vet ni, jag ska kolla lite grann vad Emil gör här. Så där, vi har börjat hitta lite grejer. Jag flög lite drönare, det var inte igår. Det var jävligt kul. Läckan har vi satt en klämma, tänk dig en fryspåsklämma typ. Jag vet inte om ni ser den vid Emils fötter där nere. Den har vi satt där, för då har vi fått bukt på läckan. För då kan vi ju laga, det var slang här i backen och det är ju faktiskt fördelaktigt. Och nu ska vi ska ju fälla in både spolbrunn och ny ventilstång. Och så var det faktiskt, den här fastigheten hade även dagvatten. Det var det alltså som vi trodde var avloppet, för det var inte ritat. Det finns inte med i någon ritning att det ska finnas ett dagvattensystem här på det här kvarteret. Men det gör det tydligen, så det var ju tur i oturen. Nu är ju alla rör ju viktiga, men dagvatten är ju inte, speciellt inte nu på vintern, har det ju inte någon superstor betydelse. Jag hoppas även på att det är slang hela vägen, för då blir det lätt att skarva ihop. Ja, det hade ju varit drömmen. Här går jag ju på ogrävd mark.
Men jag hoppas på att det inte ligger någon sladd djupare än så här. Fast det här är ju inte så djupt, det här är ju nästan Stockholms djup. Det är alltså... Det får bli liksom en referens, Stockholms djupt. Ja. Alltså jag hade jättegärna velat att det här rasade. Det är ju det har jag aldrig sagt till er, men det säger ju sig själv lite grann. Vi håller ju alltid på med blöta massor året om. Och för mig går det ju ganska bra. Jag har ju ett litet knep för att rengöra min skopa. För när det fryser på eftermiddagarna, då brukar jag lossa skopan och så skicka upp den i luften och så släpper jag den i backen. Och så har vibrationerna, så brukar de här kärlstyckena lossna. Det är sjukt effektivt. Värre är det ju för vår älskade lastbilschaufför. Hennes flak kan ju se ut som ett hej, kom och hjälp mig. Ibland kommer hon tillbaka liksom med halva lasset för att det fryser fast i flakbotten. Men då får man ju hjälpas åt. Jag brukar ha ett litet öga på det. Och det är väl... Det bör man väl kanske ha, tänker jag. Som det nu har fastnat mycket, så innan jag lägger på för som nästa last, då kan jag ta och skrapa. Vill du stå där, Emil? Då får man ha ett litet öga och så får man skrapa några gånger innan man lägger på nästa, för då åker du bort någon på tippar då det man lägger på. En grej man brukar som tänka på, som jag menar man håller på med sånt här, att hålla rena flak. Mina skopor är ju inte hela världen. Det går ju med i soppa såklart, jag får ju mindre i skoporna, men ska vi se, på en liten stund kommer den här kanten att rasa in. Och då får vi fram det vi har kolat för. Och det är det som är så fint när man lagt den här kolbädden, för då är det ju inte tjäle. Tjälen håller ju ihop materialet. Nu när vi har kolat så är det ju mjukt, så då lossnar det ju och vill rasa fram av sig själv. Det är därför jag försöker tunnla under här. Ni ska få se, det kommer klarna för er. Ja, det känns ju som när man håller på att tunnla under, så jag är ju långt under, men man fattar inte hur det kan vara så jävla segt. Och det värsta, alltså det går ju ganska grova elledningar här som vi verkligen inte vill ska... Jag tror det kan bli ganska dåligt om de råkar gå av. Vill jag nog släcka ett helt bostadsområde. Och det ska vi försöka undvika. Man ser det också på massorna, det är ju som för det mesta bara sand, så... Ja, alltså det känns ju som att jag snart har grävt över vägen. Vad sa du, Emil? Ja, men alltså det känns som att jag snart har tunnlat mig ut till andra sidan vägen. Snyggt. Det var ju det där vi ville. Verkar du hålla? Så där, nu såg ni, nu rasar det ju. Det var ju där, exakt där vi ville. Det är ju ganska mycket
Ja, jag ska gå ut och filma, jag har ju sagt. Du får ett öga där, Emil. Ja, då blir det bra. Så får ni se, nu är det alltså än mer perfekt. Och där är ju då det bästa sättet tycker jag att frilägga kablar på. Och fjärrvärme och fiber. Den här gången ska jag ju fan och gräva av det nu när det är frilagt. Emil får gå upp i gropen, helt enkelt. Det är ett jäkligt bra läge för mig att hoppa ut och visa er varför jag grävde så försiktigt mot vägen. Så vi får se. Jag hämtade nya skor igår förresten. Mycket sköna. Enkla hoppa i och ur. Du kan nog stanna där uppe tror jag. Det där här får vi blurra. Det där är ju top secret, får ni inte se. Här håller Emil på att göra jobb. Hej! Men det här var vi rädd för. Allt det här. Ett redigt ormbo. Verkligen. Men det gick bra. Ja. Hörru Emil, vad tycker du om min arbetsbelysning? Vad tycker du om din arbetsbelysning? Ja. Det är riktigt bra. Det är skönt att slippa. Det blir som dagsljus igen. Och Emil är ju då verkligen inte köpt. Men han slipper ha pannlampa för det mesta. Ja. Och så ser han betydligt mer runt om i gropen. För ibland är Du hade kunnat ha 28 lampor till. 28. Nej, det ryms inte. Jag tycker inte om det. Ja, men så där pysslar vi med. Sen ska du se, nu zoomar inte jag, men vi ska ju prata lite grann om kåpor. Emil har ju faktiskt haft både de här peltor som jag har och nu kör med Hellberg. Men vi tar med om det sen. Det blir ju fusk för jag har ju inte så här många prenumeranter. Aha, okay. Men vi kan ändå visa varför vi har grävt upp det här hålet. Vi ser monsterläktaren. Jag hade till och med måste zooma. Faser. Och spröjten är gräva. Ja. Det har gått av där i skarven. Det är därför vi har grävt upp. Och det kan ju vara kanske ganska klokt att veta att vi bara inte får gräva på måfå. Utan att ofta när vi får och gräver så är det för att det är ett problem. Typ som det här. Men det här var ju nog för att de ska få dåligt tryck i huset. Så. Precis. Det är bra vi gör det. Ja, nu pausar vi grävandet bara för att visa er hur vi pratar med varandra. Det är ju sådana intercom-kåpor. Peltors version och Hellbergs version. Och frågan har ju varit att ni upplever att när jag pratar med Emil så trycker jag aldrig på en knapp. Det är ju en push-to-talk-knapp. Undrar om det är den här. Ja, någon av dem är det. Ja, det är den. Motsvarande från mixen. Precis. Och jag kan ju även då stänga av. Den har ju en sån där Vox-grej så jag bara kan prata. Men när jag pratar med kameran så brukar jag stänga av den för att inte de jag jobbar med ska behöva höra allt som jag säger till er. Och Emil har exakt samma funktioner i sina kåpor. Och du hade väl såna här innan? Jo, jajamän. Det var för jag böt. Det var för att jag upplevde att peltors kåpor, när det varit kallt ute, då ville de inte fungera. Då tjurar de här ihop? Då tjurar de ihop, ja. De funkar jättebra för de som sitter inne i maskiner och så vidare, men just när man var ute och så vart det med en 20 minusgrader, då ville inte peltorkåporna riktigt hänga med. Hur gamla är de här peltorkåporna? De är ju några år. De där är 4 år. 4 år. De här är ju, funktionen i de här är ju exakt likadan. Och de kan ju prata med varann. Inte alla tydligen.
Nej, vi provade ju någon modell där som vi inte ville. Nej, för vi lämnade in, de har ett till par sådana här, för de här började strula för mig med micken. Och då skulle jag få ta de här nyare som var i princip oanvända. Men då kunde inte de här Peltor prata med Emils Hellberg då, av någon anledning. Ni hörde mig, men jag hörde inte er. Exakt, så något var ju tokigt. Är det någon annan, är de här lättare eller är det någon annan batteritid? Batteritiden är längre på Hellbergskåp, men du ser, du har ju det är ett ganska fläskigt batteri. Du ser hela den där, ja. batteri, medan på Peltor så har Ja, den där lilla, ja. smalare. Så det är faktiskt längre batteritid på Hellbergskåp. Det här känns ju mer som originalet. Det här är ju mer kanske som en uppstickare. Ja, det är det. Som har kommit. Prismässigt, vad ligger de här? De här ligger, ja, de var ganska bra mycket billigare än Peltors faktiskt. För de här är ju typ 15. Jag tror de här gick på typ 12, 13. Ja, då är de ju billigare. Mm. Det var ju kul, då har vi fått prova båda. Ja. Jag är skitnöjd med de här. Ja. Jag var nöjd med Peltors, men det var faktiskt när de började från den nyare modellen. När de började med de här färgade. För jag hade de här mörkblåa först när jag började. Och de funkade jättebra ute. Och då köpte jag sen då de här nya när de kom. Och då, när det vart kallare då. Och så här är det ju. Både jag, Angelica och Öskol har ju såna här. Ja. Det är bara du som kör med Hellberg. Ja. Nej. Men de är ju säkert inte dum. Nej. För de här går ju att få med alltså, sån här bygel för oss som sitter i maskin. Jo. Det är ju bara, Emil har ju hjälmfäste för att han har ju hjälm. Men det är som sagt, det är något fel på Peltor så länge du sitter inne i värme och sånt där. Jag menar, jag hade jättegärna haft kvar mina Peltor. De här är ju lite flash också, du har ju display här. Ja, när man startar så. Det har ju inte Peltor. Då ser man vilken kanal och sånt man är på. Precis. Subkanal och batteri och så, allt ser du där också. Och det finns ju inte på de här. De här är ju ganska analog. Nackdelen med de här som inte kom, alltså slutet, det är att de har ju ingen radio. Ja, nej, precis. Om det då är en fördel eller nackdel, men då vet ni ungefär hur det går till när vi pratar med varandra. Och de här hade man ju kunnat köra med också, det är absolut inget fel. Ja, nej. De är ju snarare kanske till och med bättre då när du är utomhus. Jag upplever det, att de funkar bättre när man är ute. Men då vet ni. Nu ska vi få käka lunch. Vi hörs sen. Ja hörni, det varit lite stressigt här på slutet. Emil hade ett möte han skulle fara på och då sprutade det bara grejer här i gropen. Vi har på ett magiskt sätt bara swishat färdigt allt det här. Så jag ska ta och lägga ner lite grann och nu är det ju som jag sagt tidigare varma massor. Så lägger jag nu jorden här. För det jag trodde var avloppet som jag sa jag råkade vara på, det var ju dagvatten. Och dagvatten är ju alltid den, eller ska by the book vara den ledning som är högst upp. Så då, för att det inte ska gå så mycket grus så tänker jag att jag ska försöka lägga lite jord av det vi har grävt upp för att bygga upp en liten nivå då. Vi kallar det för pallar, det blir en jätteliten pall men det sparar oerhört mycket grus. Tänkte jag försöka göra. Så gör vi bara det absolut viktigaste nu så blir slutputsen imorgon. Men jag tänkte att det här är ju inte så jävla intressant för vi kommer ju... Det är som inget kul att filma slutet på jobben vi gör den här tiden på året. För att det är ju... Det sista jag kommer lägga tillbaka det är ju den här kärlhäcken. Som jag grävde upp. Och det blir ju inte kanske så superkul på film. Så jag tänker att det här blir väl någonstans slutet för den här filmen. Men det var jäkligt kul att ni hängde med på det här jobbet. Och så, som jag alltid brukar säga, så syns vi nästa. Och vad mer ska jag säga? Ja, men ska man säga det där som alla andra säger? Jag glöm inte att like och prenumerera på kanalen. Men jag kan väl säga det med lite mer tryck. Glöm inte att like och prenumerera på kanalen. Det är jävligt kul att vi växer och att filmerna uppskattas. Så gör det. Lämna en tumme upp och så börja gärna följa mig också. Så syns vi sen. Tack för mig. Tack för att du bra.
dröja, jag ska bara ta bort en skåta till. Då är jag redo för din ankomst. Mycket bra där. Jag kan ju säga, om du bara pausar det kan jag smygtrycka på den. Nu är den halvöppen.